Håkan här. Har varit på bilverkstaden och lämnat bilen. Måste byta stötdämpare fram. Han vaggar som en båt i storm. Tydligen en ganska kostsam lagning. Men det är bara ett perspektiv. Liksom. Vill man ha bil så är det ju, då är det bara att göra något. Det är ännu dyrare att köpa en ny. Den här världen är ju helt fantastisk. Om vi väljer att den ska vara fantastisk. Men många väljer ju någonting annat. Vi tänker faktiskt inte på att det är vi som skapar den här världen. Och det förstår jag att vi inte gör. Därför att vi har blivit programmerad från födsel och tro på ett system som inte är bra för oss människor. Det är så mycket som är helt bakvänt, som inte jag heller har sett. Men när man väl börjar se igenom den här illusionen, det här systemet, då ser man det överallt. Och det man inte kan tänka kan man inte uppleva. Det är väldigt många nu som börjar se igenom illusionen på ett eller annat sätt och vill ha någon form av förändring eftersom den här världen är helt galen. Det startar väldigt mycket nya små partier som ska vara med i det här valet till hösten, om det nu blir ett val. Och det kan ju vara bra. Men på något sätt så är det ju att spela spelet inom systemet. Men det kan ju ändå vara positivt, för att göra så kan ju ändå få nya människor att vakna till och se igenom det här systemet. Så att jag säger inte alls att det är dåligt på något sätt. Det jag tror kanske är ännu viktigare, åtminstone min sanning är att det är ännu viktigare, det är att vi börjar se en värld som kan vara på ett annat sätt. Och det finns ju ett system, det här One Small Town som jag har pratat om flera gånger. Jag tycker att den informationen borde många människor sprida. Många tycker att det känns som att det här kan vi ju aldrig införa i Sverige. På grund av alla våra lagar och regler. Och som det ser ut nu så kanske det är så, men man håller faktiskt på att införa det i flera städer i världen. Och när vi ser ett nytt sätt att leva, då tror inte jag vi kommer acceptera de lagar och regler som har hamnat under. Så att jag tror att det kan bli förändringar. Men det viktigare ändå är väl att om vi sätter oss in i det här systemet så vi börjar förstå hur ett annat system kan fungera. Då tror jag vi är på väg att skapa det. För vi kan liksom inte... Vi kan inte uppleva det vi inte kan tänka. Vi behöver se en ny verklighet först. Och eftersom vi är så starkt grundprogrammerad in i det här systemet som vi befinner oss i just nu. Så är det lätt att man... Det är myggigt här, så det är därför jag får vifta lite grann. Därför är det svårt att börja agera på ett helt nytt sätt när vi har de här djupt rotade programmen och sanningarna. Och om vi börjar sätta oss in i ett nytt sätt, exempelvis One Small Town, nu behöver det inte bli precis som det sättet, men att börja förstå att det finns ett annat sätt att fördela jordens resurser på. Just nu så styrs vi ju helt och fullt av pengar. Och One Small Town, det handlar ju om samarbete. Jag brukar ta något exempel ibland. Att tänk dig att du gör det du gör och alla i omgivningen gör det de gör. Ingenting förändras. Vi tar bara bort en sak och det är pengar. Allt annat är precis som vanligt. Vi går inte och handlar mat utan vi går och hämtar mat. Vi går inte och köper kläder utan vi går och hämtar kläder när vi behöver kläder. Om man tänker sig det här scenariot att ett liv
ett system utan pengar. Tänk vad många människor som inte har något jobb idag. Det de skulle kunna göra, det är att de skulle kunna hjälpa till med det som vi behöver för att må bra. Att se till att alla får hälsosam mat. Att se till att alla har ett bra boende. Se till att alla kan göra roliga saker. Då tror jag inte vi behöver jobba 40 timmar i veckan. Inte om vi lär oss att kommunicera och samarbeta. Och så tar vi bort ett system som ligger över oss, som skapar massa jobb som inte behövs egentligen. Men vi behöver tänka nytt. Så gå in och läs på om One Small Town. Börja förstå det här konceptet och börja prata om det, så att många människor ser att det går att organisera och leva på ett annat sätt. Och det går att göra det underifrån, för det är lätt att vi sitter och väntar på att någonting ska hända uppifrån. Men uppifrån kommer det inte att hända, eftersom att det är den vägen det här systemet styrs ifrån. Så ska vi ha en förändring, så är det underifrån. Och det börjar med att vi alla, den stora massan, börjar se ett nytt sätt. Och sen börjar vi säga nej och agera på ett nytt sätt. För om vi gör som vi alltid har gjort, så får vi de resultat vi alltid har fått. Så vi måste ändra våra köpbeteenden. Vi behöver gynna det vi vill ska finnas och sluta att gynna det vi inte vill ska finnas. Vi behöver samarbeta. Vi behöver inte betala grannen via ett företag för att gå dit och klippa håret. Vi kan hjälpa varandra. Kan man göra någonting, så kan man ge den kunskapen till någon annan. Och om man ger till höger, så brukar man få från vänster. Vi har dessutom blivit tränade att om man ger till höger, så ska man ha en kompensation från höger. Men vi behöver tänka om det här också, för universum funkar så att om man ger åt ett håll, så kommer man att få från ett annat håll. Eftersom allt är ett flöde av energi. Ge och få är samma sak. Det är bara olika ändar av samma sak. Och allting börjar med att ge. Så om man inte ger, då finns det ju ingen ström där man kan hämta ifrån. Nya tankar. Vi ska skapa en ny värld. Många säger att vi är inne i en period där det kommer att komma ut information som kan skaka om. Så att gör som jag. Gå ut och sätt i skogen. Titta absolut inte på nyheter. Läs inga tidningar. Umgås med människor som du tycker om att vara med. Ha kul. Låt den här stormen dra över. Det är vi som skapar det här. Går vi in i den här rädslan, så gynnar vi bara den energin. Nu ska vi må bra. Nu ska vi skapa nytt. Det finns andra system. Vi hörs vidare. Nu ska jag gå hem och äta frukost. Ha det gott. Tjena.